Tusentals föremål från stadens museisamlingar finns numera tillgängliga på internet via Helsingborgs hemsida. Det är sökprogrammet Carlotta som gör det möjligt att söka på runt en tredjedel av de 200 000 föremål som finns. Statens museer för världskultur äger Carlotta och programmet används på andra ställen som bland annat Kulturen i Lund och Malmö museer.